här. Jag tänker visa er nu hur man handskas med en abborre. Och jag tar upp den här då. Ni som aldrig hållit en abborre ska jag försöka förklara då. Man gör. Man tar kontroll på abborren så här. Om man tittar då. Så den här ryggfenan är sylvass, man kan sticka sig på den. Och det är många som är rädda för när de ska hantera en abborre. Sen ska jag ska kroka lös den här bara snabbt så här. Så. Den är lös. Då tittar vi i abborrens mun. Här kan ni hålla tummen. De har små, små, små tänder, men det är ingenting som är farligt, va? Så du kan stoppa in tummen så här och släppa fisken. Om ni vill ta en bild på en större abborre, nu är det här en jätteliten abborre, så stöd fingret under abborren så att den inte hänger liksom i munnen så här, va. När de blir tunga så blir det, när de är jättesmå spelar det inte lika stor roll, men får ni en stor abborre så håll stöd så. Och återigen, när ni ska ta abborren nu, lek nu att den här sitter i kroken. Börja uppifrån här, så, och smek över så. Ser ni? Där har ni, där vill du inte stoppa åt andra hållet. Du ska inte dra handen så, för då kommer du sticka dig. Dra handen, stäng ryggfenan. Nu är det ingenting ni kan sticka er på. Så det är så man hanterar en abborre. Och sen, releasen. Vi filmar här. Det är bara att kasta i dem. Tjup! Sticker de ner. Ja.